Ibland tänker jag att han lever. Han skulle fylla 26 i april. Skulle han plötsligt höra av sig en dag så skulle han stå där utanför dörren. Har du gått vilse? Tror jag. Vad heter du? Jens. Han var 5 år. Hur kunde du lämna honom ensam? Jens drunknade. Han försvann med strömmarna. Kommer inte tillbaka. Fattar du inte det? Jag har fått en liten pojksandal. Det är ingen avsändare. Och inget brev. Vem har skickat hans sandal till dig? Nu? Här uppe så skyller vi alla hennes ondska på Nils Kant. Nils Kant död 1968 i Havanna. Du är inte den första som tror att kistan var tom, men det var den inte. Den var tung som sten. Det kanske var sten. Vad är det här? Vad håller ni på med? Jag tror att Nils Kant kom tillbaka den här sommaren. Och kanske mötte han Jens där ute i dimman. Men har du överhuvudtaget några som helst bevis? Det tror jag nog. Hade det inte varit för den där jävla timman?